Det här är Stene skola i Åbytorp, i Kumla, i Närke. Skolbarnen har ställt upp sig för fotografering framför den då nya skolbyggnaden. Över 100 år senare, framför samma byggnad, så står de sista eleverna som kommer få ha lektioner i det gamla skolhuset. Snart ska den rivas och ge plats för en ny skola. Det här är berättelsen om när en av Kumlas äldsta skolbyggnader går i graven. Alla andra skolor här i kring står ju kvar. Men det här skulle rivas. Så var finast utav allihop. Det är ganska skönt med en ny skola. Det är lite ledsamt. För det har ju varit roligt att gå där inne. Jag tycker det var en mycket dålig sak. Närmast ett kulturmord skulle jag vilja säga. Det är skönt att den ska rivas. Kommer du inte sakna den? Nej. Kumla kommun vill alltså bygga en ny skola på platsen för gamla Stene skola. Man anser att det skulle kosta för mycket att bygga om den befintliga äldre byggnaden. Men alla är inte helt nöjda med beslutet. Ja, det var uppgivenhet och sorg över att den skulle tas bort. Den hade ju stått där i över 100 år. Maggie Turesson gick på skolan under 30- och 40-talet. Hon och hennes syster bestämmer sig för att skriva en insändare i Närkes Allehanda. Det var hennes födelsedag uppe i Arvika och alla tyckte ju att det var lite synd att våran gamla skola skulle rivas. Och därav kom det att hon är ganska duktig så där att uttrycka sig, så hon skrev det där. De bestämmer sig även för att överklaga beslutet till Länsstyrelsen. Där hänvisar de till kommunens egna kulturmiljöprogram, vilket innehåller byggnader som bedöms vara kulturhistoriskt värdefulla. Miljöns relativt offentliga karaktär bör värnas och nya kompletterande byggnader inom miljön bör underordnas de befintliga. Vad är det för mening att man har ett kulturmiljöprogram om man inte följer det? Ja, om du tittar i kulturmiljöprogram så är det ju ganska mycket byggnader som är medtagna. Jag tror i någon form är det ju en väldigt stor del av Kumla som är någon form av kulturmiljö. Ska man följa det till punkt och pricka som om det vore en lag att vi ska inte röra någonting i det här programmet, ja, då blir det inte så mycket utveckling kvar. Jag vill ju att barnen ska ha en bra skola, så att jag tycker inte det illa om att de bygger en ny skola. Men det kunde gärna ha vänts åt andra hållet. Undersökte ni om det fanns någon annan plats att bygga nya skolan på? Om man kunde ha kvar den gamla? Jag vet inte exakt hur mycket om man tittar på olika sätt att bygga bredvid och behålla kvar den gamla. Det finns utrymmen bredvid, men då skulle man agera på ett helt annat sätt, haft en långsiktig plan, kanske köpt in någon tomt bredvid, pratat med den fastighetsägaren, om den var villig att upplåta mark. I långa loppet så är det någonting som skulle varit väldigt bra för samhället. Hur tycker du att Åbytorp har förändrats sedan du var liten? Ja, det finns ingen som är likt när jag var liten. Då var det ju 3 affärer i Åbytorp. Och så var det post och bibliotek och bank. Åbytorp hade en gång ett levande centrum. Där fanns som mest över 10 verksamma fabriker som tillverkade skor, portföljer och plånböcker. Och här låg även turist- och utflyktsmålet Stenebrunn, dit många från Mellansverige kom för att dricka och bada brunn. Men idag är området rivet och de olika livsmedelsbutikerna i centrum nedlagda. Så när Åbytorpsborna ska handla mat så får de åka de dryga 4 kilometrarna till stormarknaden i centrala Kumla. Men skolbyggnaden i centrala Åbytorp, den har överlevt. Ett hus som bär på flera minnen. Vi fick ju lära oss läsa, skriva, räkna, allt det här som vi behövde kunna för att klara oss i livet. Så det var ju en central punkt i Åbytorp då. Jag tror inte jag hade något svårt i skolan.
Det enda som överskuggade var väl att jag gick under krigsåren. Andra världskriget bröt ut 1939. Och det satte väl sin prägel på. Man var ju ängslig och rädd att kriget skulle komma. Sådana saker var man ju orolig över. Rätt vad det var då sa de imorgon får du inte gå i skolan för militärerna har skolan. Det hände flera gånger. För jag gick i skolan under hela... Jag slutade ju 1942. Då var det ju full rulle med krig. Vad använde militären skolan till då? Han skulle bara övernatta där. Vad gjorde ni på rasterna? Då lekte vi kastade boll och vi lekte ta fatt och vi gjorde ringlekar ibland. Och gymnastik det fick vi ha i klassrummet. Vi bara skjutsade undan bänkar och där hände en liten olycka en gång för mig. Vi hade placerat 2 långbänkar över varann och så skulle vi stå på en sida och så skulle vi springa och hoppa över till andra sidan på en given signal. Och jag sprang och hoppade och fastnade med foten. Så när jag vaknade till så låg jag där på golvet. Läraren stod lutad över mig. Vi skakade ner päron från päronträdet. Och då fick vi ställa upp oss på led, alla pojkar. Och fick varsina 2 örfilar. Så gjorde ni aldrig om det där sen? Ja, en fick ofta stryk i skolan. En behövde inte göra så mycket. Och när överläraren kom, då var det tomt på skolgården och gick alla och gömde sig. Den hade respekt för. När någon hade gjort något riktigt hyss, då fick han komma upp och spöa upp den där pojken. Det var ju otäckt egentligen. Den kommer jag ihåg. Det var ingen snäll karl. Men det är konstigt det här med skollag, att man tänkte att det skulle vara bra. Ja, det hjälpte ju inte att ge unga stryk. Så det är som han gjorde för riktigt med stryk. Jag kommer ihåg en episod. Han var bara där 14 dagar för den andra var sjuk. Och då satt han så framför mig. Han fick fråga hur han skulle säga namnet Mississippi. Och han satt på något konstigt och jag skrattade väl till lite. Och då kom han och jag fick det värsta örfil jag fått i hela mitt liv. Så lite behövdes det för att stryk. Det glömmer jag aldrig. Jag höll på att ramla av bänken. Och det var inget man kunde göra åt det? Det var bara så? Nej, det var bara att ta emot och se glad ut. Ja, det var mycket, men jag kommer inte ihåg allt. Vad tycker du om att de bestämde att riva gamla Steneskola? Ja, jag var ju förvånad att det skulle rivas. Det trodde jag faktiskt aldrig. Hur tycker du att man har skött huset på senare tid? Det har de ju inte gjort. Eftersom den har möglat igen. Det måste ju vara något fel. Men du tycker att istället för att riva huset så kunde man haft något annat? Ja. Berätta. Studieverksamhet till exempel. Man kunde ha kurser av olika slag. En samlingspunkt för bygden också. Jo, det skulle man ju kunna tycka. Men det gick väl inte. Nej, det var synd. Kulturmiljöprogrammet är skriven som ett rådgivande dokument. Det innebär i sig inget direkt skydd. Utan utifrån vad som står i kulturmiljöprogrammet så kan kommunen sedan fatta egna beslut. Det finns byggnader som spelar en särskild roll i samhället och som det är jätteviktigt att bevara. Och det är det enda huset som har funnits som har haft någon slags karaktär. Annars är husen och fastigheterna rätt jämnstora, ser ungefär likadana ut. Inget sticker ut utom den gamla Steneskola. Då river man Steneskola. Tack så mycket.
Det finns brister som i alla äldre byggnader, men renoverat den, hållit den vid liv. Dessutom byggt en ny skola, absolut, för det fanns ett behov av det. Men det hindrar ju inte att man bevarar äldre, viktiga byggnader för samhället. Tyvärr, i Kumla har man gjort så vid andra tillfällen också. Och då står vi utan dessa historiska byggnader och förlorar förbindelser bakåt. En gång fanns det något som hette Natanael som var väldigt viktig för framväxten av Kumla. Det byggdes 1898, låg uppe vid Hagendalsvägen. Det revs 1963. Det var ett mycket vackert hus. Kommunen köpte in det och rev det för att göra plats för bostäder. Efteråt så säger man, ja vad synd att det försvann och så vidare. Och vi tycker om att gå och se gamla hus och känna liksom vibrationerna från förr. Det ger väldigt mycket i en stad att ha hus av olika slag och som har olika epoker, de kan vara vackra på olika sätt. Det ser ut som en lada, en lång lada. Men det blir väl lite bättre när de här fronterna kommer fram lite mer. Om jag jämför så tycker jag ju att den andra var vackrare. Vi hade en gammal skoldel som har stått i över 100 år. Vi har ritat under många år. Den första ritningen som jag såg tror jag var från 2007 faktiskt. Då skulle skolan byggas ut bakåt och det gamla skolhuset skulle vara kvar. Nu blev det inte så, utan det blev en fin utbyggnad till höger om mig här som vi har diskuterat i många år hur den skulle komma till och när den skulle komma till. Men till slut satte vi ner foten och det är jag väldigt glad för idag. Jag tycker den är jättebra. Den är ny och fräsch och man trivs. Saknar du den gamla skolbyggnaden någonting? Jag saknar den gamla skolbyggnaden lite grann för att min morfar gick där. Det känns lite tråkigt att den är borta nu. Själv skulle jag ju bli glad om allt som fanns med i kulturprogrammet fick ett lagligt skydd. Men det är ju mitt särintresseområde. Så jag kan ju tala för min egen lilla sfär. Alla gamla byggnader kan ju inte finnas kvar. Det beror på vad de har haft för betydelse i samhället. Den här gamla skolan, Stene gamla skola, som har haft tusentals elever, många generationer har gått där. De representerar ju en länk till den tid som varit. Och om vi inte har kontakt med den tid som varit så har vi svårt att förutsäga framtiden. De som är mest nöjda nu är ju de föräldrar till de barn som går på skolan som ombyggd. Och minst nöjda är kanske människor som inte har någon anknytning till skolan just nu. Men som kanske har haft anknytning som har gått där innan och så. Det är många som... Ja. Och då är frågan, vad är viktigast? Att man har ett jättebra minne för de som gick i en skola för 60 år sedan eller att det är en fantastiskt bra skola för de som går där nu. Det är de två bitarna man får välja. Och får jag välja så väljer jag det sistnämnda 10 gånger av 10. De inser inte att om 50 år så kommer den här lille grabben som säger att han inte kommer sakna skolan. Om 50 år så kanske han kommer att göra det.